Vi ska alltså berätta om ett projekt, DigEco heter det. Och vem är vi då? Idag är det då jag, John Henriksson, och med mig har jag. Ja, hej, jag heter Mia Skog. Och vår projektägare Rolle så kunde tyvärr inte närvara idag, han är förtjänstfullt ledig idag, så han ska få njuta av sin ledighet. Men vi är båda utbildningsplanerare på CLL och har varit då med i projektet hela vägen igenom. Det är på slutrakan det här projektet, men det vi har gjort är stött 7 kommuner. Det började egentligen på, vad blir det, över ett år sedan. Just innan pandemin skrev jag ansökan och vi körde igång i slutet på 2020. Och så har vi hållit på hela 2021 fram tills nu. Och tanken från början var att handleda kommuner där, hjälpa kommuner med att utveckla det digitala ekosystemet i sin kommun. Och ramarna var väldigt fria. Kommunen själv har ansvaret för att identifiera vad de vill göra. Men det gick sen som så att alla 20 kommuner så har jobbat med digitala lärstigar. Och som Jari och Thomas och Annika tidigare berättade, alltså den sortens produkter. Men de har varit väldigt olika karaktär och olika kontext. Och är ganska olika på basis av att kommunerna är olika. Centrala ord för oss har varit jämlikhet och sen implementering. Implementering av lärstigen men också implementering av digitalisering och ren och skär skolutveckling. Det som vi ska göra här nu är att försöka gå lite in på vad vi har lärt oss och vad vi tar med oss. Lite från vårt perspektiv som inte egentligen har varit ner och grävt så mycket i kommunens texter utan mer titta på det helikopterperspektivet. Och lite vad man kan tänka på när man står inför motsvarande processer. Viktigast att komma ihåg innan släppa lös Mia. Målet har alltid varit att säkerställa att alla elever får samma möjlighet under skolgången. Det vill säga att det når ända ner till eleven. Det är den viktiga poängen. Att inte här blir papper som ligger på skrivbordet eller att inte vi når alla elever i alla klasser eller i alla skolor. Utan till alla elever. Mia. Japp. Vi har utgått alltså förstås från läroplanen, både då för småbarnspedagogik och förskola men också då för grundläggande. Och i vissa kommuner så har man ändå jobbat också upp mot gymnasiet. Men det här är då, eller andra stadier, det här beroende på kommunerna, hur de har planerat och hur den här projektgruppen har varit sammansatt som har utvecklat då den lokala lärstigen. Så förutom då läroplanerna och speciellt då kapitlerna som har då med digital kompetens att göra, så har vi också använt oss av en bok som Marie Sjöblom och Edvard Jensinger har skrivit som heter då Att integrera digitalisering och kollegialt lärande. Och den återkommer vi lite till också. Sen samtidigt under den här processen så kom då Kulturfondens rapport om digital kompetens i Svensk Finland som då sammanställts av Linda Mannila. Och den här gav oss vissa fokusområden som vi då kunde lyfta upp tillsammans med grupperna och ska vi säga diskutera och försöka lyfta fram att det är så att vi verkligen har de här utvecklingsområdena tydliga i våra digitala lärstigar så att vi på något sätt kan åtgärda de brister man kunde se i den här kartläggningen. Och nästan samtidigt som den här rapporten kom ut så kom också ny litteracitet. För oss var det ju, ska vi säga, det här är ju helt baserat på läroplanens kompetens 4 och kompetens 5. Och det var redan en röd tråd eller ett rep eller rent av en tross i den här vårt projekt eller fortbildningshelhet så att det passar. Där, ja, mycket bra in och det öppnar upp den här progressionen på ett mycket viktigt sätt alltså. Och det återkommer vi också lite till, alltså progressionen kring digital kompetens. Vem gör vad? Då får du gå vidare, John. Ja, jag kan ta den här. Alltså lite strukturen, vi ska inte gå igenom allt det här, men lite hur vi har jobbat. Så först och främst, Mia rollen jag, vi har alla lärarbakgrund men vi har inte liksom tagit den rollen. Vi har varit med i den här bollplankande rollen. Vi har inte gått in och skrivit ett enda ord i någon kommuns lärsteg utan vi har mer varit den här lite handlet, lite bollplanka, lite provocera, lite knuffa, den sortens roll. Och vi har sen varva innehållet, alltså det är ett fortbildningsprojekt, vi har varva innehållet enligt det som är behovet i den kontexten vi råkar vara nästa gång.
Kommunerna har träffats. Först och främst, det var tänkt att vara på plats när vi sökte, men det kom en pandemi och det har faktiskt fungerat riktigt bra på distans. Vi har haft regionvisa träffar, det är kanske den stora biten. Och då är det två kommuner som alltid har träffat varandra. Så att det är 20 kommuner, så är det två eller tre i mindre grupper som har träffat varandra. Och det har varit deras närmaste par. Sen har vi också haft träffar där vi har träffats stadievis. Så att alla 29 lärare, alla 36 lärare, alla småbarnspedpersonal fått diskutera ihop sig från alla kommuner. Vi har träffat ledningen, vi har haft enskilda träffar med kommunerna en hel del. Och dessutom gästföreläsningar, vi har nästa på kommande imorgon. Så att det har varit olika sorters liksom av konstellationer. Det har varit en styrka på distans, att det är ganska lätt att ställa om just i den sortens. Sen själva processen, så vi börjar med att vi kartlar, eller kommunerna kartlar vad som behöver göras och var vi står just nu. När vi börjar veta det så såg vi nog att kommunerna har olika verklighet, olika kontext och hade olika utgångslägen. Därefter kom en prioritering och som sagt så vi hamnar på det här lärstigstänket de flesta. Men det är inte alls som sagt likadana och processerna ser väldigt olika ut sen inom den. Sen har vi jobbat med något processarbete hela vägen igenom och nu närmar sig de flesta kommunerna från, som har varit med i något skede av implementeringen. Vissa går nu in för implementering, men andra kommuner har redan hunnit pilotera ganska mycket av sitt. Men där ligger vi alltså just nu, implementeringen. Vill du ta den här med? Ja, det här är en bild från just boken som Jensinger och Sjöblom hade skrivit. Och som på något sätt har varit en så här trappa som vi har sprungit upp och ner för. Och kanske också gett en bild vad som krävs för att man ska lyckas med digitalisering. På skolnivå, till och med kanske på kommunnivå. Och ni ser den här, vi har röda trappsteg här och så har vi då blåa trappsteg. Och ofta på något sätt så fastnar man kanske i de här teknikdiskussionerna. Vad man ska ha för en utrustning eller hur dåligt wifi egentligen är. Men på något sätt i den här fortbildningen så har vi rört mycket på de här blåa staplarna. Alltså vad är det som behövs ur ledningsperspektiv, ur kollegors lärarteam för att lyckas med digitalisering. Visst har vi också diskuterat digitala verktyg, men vi har inte, ska vi säga, gått in på märken, utan vi har sett det mera ur den här funktionslista. Och den här funktionslistan, den kom egentligen till från när nylitteracitet kom ut och vi började se att vad är det för funktioner elever ska få lära sig. Att det, då lyfter vi upp en sån här lista och den var en jätteviktig också. För att kommunerna ska kunna gå vidare och diskutera att ha de resurser som behövs, till exempel för multimediaproduktion. Kan alla lärare när som helst välja att göra film med sina elever? Eller är det bundet till vissa datasalar eller utrustning som man ska hyra och planera in på långt på förväg? Så de här diskussionerna har rört sig då mer på en funktionslista eller på funktionsnivå. Men de här, det är egentligen en fråga om fortbildningsbehov, men också om ledningsstrukturer och ansvarsfördelningar. Och den trappsteg som vi ser högst upp här, det är det här då fokus på lärande. Och med det menar man alltså att man sätter elevens behov i centrum och så frågar man sig att vad är det eleven behöver lära sig då utgående från läget just nu, läroplanen men också framtida samhällsbehov. Och sen funderar man att vad behöver lärarna behärska för att kunna lära eleverna det här. Och då märker man alltså att det finns flera olika delar man måste börja ta tag i och så prioriterar man och så förverkligar man, så reflekterar man och utvärderar och så kör man de här looparna och om igen. Så den här trappan har varit som en struktur, en grundstruktur för att då kunna mycket diskutera egentligen implementeringen. Att vad ska vi fokusera på för att lyckas med digitalisering? Och kommunerna har varit i mycket olika lägen. Det finns vissa som är den här i första vågen, ska vi säga, som nu då första gången ingår in för att göra sin digilärstig. Men det finns också kommuner som kanske redan har haft en digilärstig i 7 år eller 5 år, men nu behöver revidera den och hitta den här kraften i
implementeringen på nytt. För att annars blir det de här fluktuationerna att vi får en ny lärstig och så implementerar vi ett läsår och sen på något sätt så kommer det något annat in på den här utvecklingsarenan och så puffas digitaliseringen lite åt sidan. Så den här behovstrappan, så det börjar inte vid wifi, men för att vi ska lyckas med alla de här så är det alltså någonting som rör sig kontinuerligt upp och ner. Och man kan inte tänka att man har checkat av att vi har wifi i skolan och så tänker man att nu behöver man aldrig mer beröra den där punkten. För att det händer olika saker i mjukvara, hårdvara som gör att mitt i allt så räcker alltså kapaciteten inte till. Eller någonting annat händer och så är vi liksom nere där igen. Så det är ett kontinuerligt arbete att springa på den här och få nya lärare och ja, så det händer nya saker. Så det här är liksom på något sätt en process bara där man ska springa upp och ner. Ja, hur syns den här digitaliseringen då i skolan? Om vi tänker, vi har vår lärstig och den ska då börja implementeras. Som Jonte nämnde så är ju många kommuner här nu i den här implementeringsfasen för att då få verkligen lärstigen att synas i skolan. Nå, om man då sätter på sina digitala glasögon hur ser man att en skola har digitaliserat eller en kommun? Är det i klassrummet när man öppnar dörren eller kanske dörren är öppen så går man in och så ser man att det finns digitala verktyg där. Så ser man kanske att eleverna samarbetar via digitala verktyg med andra skolor i andra länder. Allt det här finns ju alltså i vår läroplan så det här ska på något sätt förverkligas. Det kan synas i klassrummet direkt. Jag hoppas ju att det syns tydligt i dokumentationen. Vi har pratat ganska mycket om den här, ska vi säga, från läroplans mål ända upp till bedömningen. För att det blir centralt att vem är det som ska ansvara för digitaliseringen. Och det här blir centralt när det har att göra med våra mångsidiga kompetenser. För de är inskrivna i alla ämnen. Och de är sådär lite, ja, man måste verkligen vara mycket målmedveten för att planera in förverkligande på lärarnivå. Och då är det viktigt att man tar med det från början ända till bedömningen, alltså från planeringen ända till bedömningen, till slutbedömningen. Så egentligen borde det synas om det är Vilma till exempel man använder som dokumentationsverktyg, så borde det där finnas digitala produkter som har blivit bedömda eller digitala färdigheter som har blivit bedömda och används då för att sätta samman läsårs, vitsord eller då slutbedömning. Sen kan det synas i bokföringen, digitaliseringen. Det syns som poster av e-läromedel eller digitala tjänster. Eller så ser vi det i verksamhetskulturen. Vi har ledningsgruppen där det kanske finns någon som är ansvarig för digital kompetens. Vi kanske har elevagenter som vi utbildar som till exempel ska hjälpa yngre elever att ta i bruk nya verktyg. Eller det kan hända att de har föräldrakvällar där de berättar om hur de jobbar i olika ämnen. Det kan synas i fortbildningar, det kan synas i digitala vernissage-dagar där alla elever samtidigt visar upp någonting av de processer de jobbar med då via digitala verktyg. Så det här sen är säkert att det synas på många flera dimensioner, men det, på någonstans måste ju den här förändringen eller den här implementeringen av en lärstyg, den måste finnas någonstans. Och då kan man sätta de glasögonen på och titta att var har vi det här? Och det här är alltså ett sätt, vi har funderat mycket på den här frågan, att hur vet vi att vi har lyckats? Det här är kanske inte svaret, men det är pusselbitar av det svaret. Om vi då går till det här, vem tar hand om digital kompetens? Så kommer vi till ett begrepp som heter då konstruktiv länkning. Och det här är nu speciellt för de pedagoger som jobbar med läroplanen från en grundläggande. För målen i vår läroplan är kopplade då via de här kompetenserna. Så vi har alltså mål i vår läroplan. Alla ämnen har mål redan från årskurs 1 ända upp till årskurs 9. Och digital kompetens syns redan från årskurs 1. Det finns ett mål, tydliga mål. Och samtliga delar av digital kompetens eller nylitteracitet finns redan insatt på årskurs 1. Och det finns också på årskurs 9. Så det bildar sådana här röda trådar som på något sätt ska hänga ihop. Fast det byter nivå, stadier, det byter lärare, så måste det ändå finnas en kontinuitet. Och det är här den här lärstigen kommer in.
Och det är egentligen nylitteracitet är ett ypperligt verktyg för att visa den här progressionen. Men det är inte ett verktyg som fungerar fullt ut för läraren. För läraren måste ännu ta flera delar in för att kunna göra då den här, ska vi säga, säkerställa att digitaliseringen fungerar i klassrummet. Så vi har målen som är endera arbetsmål eller färdighetsmål eller kunskapsmål. Sen har vi då innehåll för alla ämnen som ska kopplas till, och det här syns i den lokala läroplanen. Och innehåll 1 eller I1, I6, det beror på lite. Det kan vara allt från andra världskriget till sociala färdigheter i gymnastik. Och sen finns det också, varje mål är kopplat då till kompetenser. Och de kompetenser, K4 och K5, är ju de här nylitteracitetskompetenserna. Och där har jag skrivit in progressionen, för det är det som blir så knepigt, eftersom som klasslärare så kan man jobba då med texthantering, man kan jobba med informationssökning och man jobbar med programmering. Men vad gjorde eleverna året före och vad borde de kunna när de går ut? Det står inte så tydligt i vår läroplan. Därför är det viktigt att man använder då sådana, ska vi säga, rekommendationer som nylitteracitet eller som den lokala lärstigen, där det står tydligt på vilken nivå elevens kunskaper ska vara i den här färdigheten. Så när man bakar det här liksom, eller planerar den här pedagogiska bakan, så är det mål och det innehåller det kompetenser som man ska ta i beaktande. Och det som är speciellt viktigt här är då att man har koll på alltså hur eleven ska lära. Och när man planerar hela den här då, processen, så planerar man ännu in sen då olika sådana kontrollstationer, formativa stationer där man ser att hur långt har eleven kommit just nu. Och sen ända till sist så kollar man då det summativa, att hur långt kom eleven de facto. Så man gör alltså en avstämning mot målen. Och den här processen så görs ju om och om och om igen för varje sekvens som läraren planerar upp. Och om vi tänker på läromedlen så är det då ofta innehållet de fokuserar på. Så att de hjälper oss med innehållet, men hela den här kakan, så det måste liksom läraren göra själv. Men det är också det som vi kallar den pedagogiska friheten. Vi har rätt lärare i Finland att bolla om de här målen, innehållen och kompetenserna fritt enligt den lokala läroplanen. Så att vi täcker alla områden, men vi får fokusera, vi får själv bestämma hur mycket tid vi till exempel sätter på olika områden. No, det här är ju helt vår digitala kompetens, och om vi tittar på den nu med nylitteracitetsögon så behöver vi alltså få programmeringen till, och så har vi då mediekompetensen, informationskompetensen här också. Men den är ju mera, ska vi säga, man har öppnat upp de här begreppen ytterligare så när man har kombinerat den här multilitteraciteten med. Men som lärare så måste man då alltså behärska alla de här öarna eller karamellerna för att kunna då, ska säga, planera upp undervisningen så att man digitaliserar den. Och därför är det viktigt att på något sätt de här finns hela tiden framför ens ögon. För det är när man ser de här, den tekniska kompetensen eller tryggheten eller kommunikation och nätverksbildning, och man ser på sina mål i läroplanen, det är då man bakar den här alltså undervisningen och lyckas med digitaliseringen. Så att det är många dimensioner man ska hålla. För det finns alltså inte färdiga läromedel, och det är inte heller egentligen möjligt att sätta samman. För vi har alltså en lokal läroplan per kommun. Så det gör att den här liksom, möjligheterna är oändliga. Men just de här karamellerna som vi har börjat kalla dem inom vårt projekt, det här som ni nu ser, så det här har blivit rubriker och underrubriker i många av lärstigarna. Och det är just för att kunna förtydliga och bocka av att man har fått med allt av innehållet. Och vi har konstaterat att det finns av de här i många tidigare lärstigar, men det är vissa av de här som har saknats och som vi nu har som nu deltagarna behöver jobba på för att få in. Till exempel den här kommunikation- och nätverksbildningen har varit en sån. Och en annan sak som också har varit knepigt kanske, vi märker här ur så här funktions, den här listan. Så många har ju visar olika utrustning till sina elever. Men det som vi märkt har varit lite knepigt är den här multimediaproduktionen. Mm. Att vad har vi för mjukvara som möjliggör
eller också hårdvara, både mjukvara och hårdvara för bild, ljud och videoeditering. Alltså ska vi säga att det inte kräver ett enormt planerande av läraren att man bokar in. Och det här har varit en stor skillnad på vilken utrustning man har och ställer då krav på lärare. Så att det är också en sak som vi har konstaterat, det är en liten sån svag punkt. Yes, kan du snälla flytta ett steg, tack. Nå, om vi tittar på de här målen här nu då. Vi har bilden framför oss, alltså digital kompetens. Så har jag bara på skoj plockat ut här då. Mål 10, att producera text. Och där ser vi då att K4 och K5 finns då alltså här i det här målet. De är alltså, målen i läroplanen binds samman av de här kompetenserna. För de här kompetenserna hör då till de här 21st century skills som då är så, de är så viktiga så man vill säkerställa att eleverna har de här kompetenserna när de kommer ut från grundläggande och från andra stadier. Nå, då ser ni alltså att det som eleven här ska göra är då textproduktion. Nå, vad betyder då när det står K4 och K5 där? Så då är den frågan som läraren ställer sig på årskurs 5 då fast. Är att vad betyder digital textproduktion på årskurs 5 i min skola? Vad har de gjort? Vad har eleverna lärt sig på 4:an? Och vad borde de kunna när de går ut 6:an? Har någon redan tagit upp det här? Och på vilken nivå? Vilken mjukvara ska vi använda till det här? Hela det här liksom, hela den här kontexten runt det här, så det är det som man har lyft fram i de här digitala lärstigarna. Så textproduktion är alltså en. Och då kan det ju vara som så, när vi ser på vad vi har för mål i läroplanen, så vi har mål av tre karaktärer. Vi har så kallade kunskapsmål, som är de här typiska, alltså vad. Det kan då vara andra världskriget, eller det kan vara fotosyntesen, eller det kan vara trafiksäkerhet, eller simkunskap, eller vad det nu kan vara. No, simkunskap är inte riktigt räknas dit, men de där andra tre där. Så de räknas till kunskapsmål och de kan ju eleven till exempel då via en text visa att den kan trafiksäkerhet till exempel. Så samtidigt som den producerar en text som fyller då de här kraven på texthantering och textstruktur och kan använda digitala hjälpmedel, så visar den också att eleven har lärt sig någonting. Så man kan egentligen ersätta ett traditionellt prov med den här texten som eleven har gjort. Sen har vi också, om vi går vidare här till högstadiet, det funkar precis på samma sätt, eller 79, så har vi där också kompetens 4 och 5, det här är samhällslära. Och där ser ni att kunskaper och färdigheter som gäller samhälle, medier, ekonomi och hushållning. Och det som eleven ska göra här är att den ska presentera information om samhälle och ekonomi kritiskt. Och på ett sätt som beaktar olika synpunkter. Så det här med presentera, så det är ju ett, det kan vara presentationsteknik, det kan vara PowerPoint som man presenterar någonting i, det kan vara frågan om andra verktyg man använder, det kan vara muntligt, det kan vara digitalt, det som hör till det här. Och det är ju en färdighet att kunna presentera. Så vi har också färdighetsmål. Så med frågan är nu då på 9:an när eleven går ut, vem har tagit upp presentationsteknik med högstadiets eller 79 verktygen i de program man där använder så att eleven kan och uppfyller alla olika nivåer av en god presentation. Att det inte blir den här PowerPoint-döden. Så det måste man då komma överens om i kollegiet. Sen en annan sån här som vi också ser här i K5, alltså i fysiken, så har vi då samarbete till exempel. Och det kan man ju också göra digitalt, mellan skolor, mellan kommuner, på många, många olika nivåer, till och med på global nivå. Och samarbete hör till de här arbetsmålen och det kan man också visa sitt kunnande. Och det här ska bedömas, det här ska finnas i de här läsårsbetygen och slutbedömningen. Och det kan då ha också en digital dimension av det här samarbetet. Så det är här det här hantverket, en del av det som man jobbar med för att komma. Ja, för att garantera egentligen en digital undervisning och att elever lär sig digital kompetens. Vi har 5 minuter kvar, Mia, så vi måste lite styra upp om vi ska hinna med frågor, tror jag. Yes, jag tror nästan vi kan avsluta här också. Men det som alltså, varför det här nylitteracitet och vårt digieko-projekt passar så otroligt bra tillsammans är just det
som vi nämnde med alltså progressionen. Det här har ni bara ett exempel, det är från Raseborg där man hade gjort en digikalender och man hade då plockat de här målen från läroplanen för att tydliggöra ansvaret. Alltså var ska eleven få visa sitt prov på kunnande med digitala verktyg. Och inte behöver det ske varje gång, men det ska ske någon gång. Och man måste veta alltså på vilken nivå det är frågan om. Att vad gör man på femman och vad gör man på årskurs 9? Och här ser ni då att det är olika sådana färdigheter eller prov på kunnanden som eleven då från årskurs 1 ända upp till årskurs 9. Och det är det här som kommunerna har gjort nu då, alltså plocka ut den här progressionen och tydliggjort den. Och ännu för att det ska lyckas i skolorna så måste man ännu på skolnivå fördela ansvaret. För alla lärare behöver inte kunna allt, men alla elever måste få digital kompetens. Och då gäller det alltså att kanske på årlig basis till och med fördela de här ansvarsområdena. Och det här är en ganska, ja, det är ju vi som är här anser ju att det är en mycket viktig färdighet att det här ska, att det är mycket viktigt att var och en tar in det här i sin undervisning så att våra elever har de här färdigheterna. Jag tror du kan hoppa bara den där. Ja, vi kan, jag vet att vi har ju slut på tid, men det här är liksom, här är vi nu i implementeringen. Och den här modellen kallas koherensmodellen, den är Fulan och Quinn. Den har blivit lite sån här vår ledstjärna under den här implementeringsdelen. Alltså det finns inga entydiga svar. Ingen kan säga att gör så här så blir det bra. Men det som vi i alla fall har liksom mycket utgått från att ledningen, det är den viktigaste rollen. Och därför den här modellen har ledarskapet i centrum. Så mycket av det vi har diskuterat har förankrats till ledningen och gått från ledningen. Det handlar om att fokusera inriktningar, prioritera det som är viktigt av allt det som är viktigt. Och eventuellt prioritera bort sånt som nog är viktigt men ta det sen. Det kan hända att där redan implementeringen faller där. Någonting annat brinner i knutarna, vi måste ta det sedan. Då är det så. Samarbetskulturer har vi diskuterat väldigt mycket. Den här kollegiala biten, transparensen. Ansvarsskyldigheten, det här vem gör vad. Det har vi återkommit till ständigt och den diskussionen pågår fortfarande. Är alla med på tåget? Är det som så att vi har... Är det tydligt vad eventuellt IT-pedagogen, tutorläraren, om det finns en sån, IT-ansvariga, vad gör klassläraren på ettan, vad gör klassläraren på trean, vad gör sjuans lärare, åttans och så vidare. Ämnenas fördelning, allt det där. Det som vi redan har varit in på också med progressionen. Och det viktigaste det här för djupa lärande, också när det kommer till personalen. Och hur gör man det? Är det extern fortbildning, är det intern fortbildning? Hur skapar vi motivation hos varje lärare att faktiskt vilja gå vidare? Ni hörde ju lysande exempel av Vöra här tidigare, där de jobbar stenhårt på just det här. Och mycket handlar det om förväntan. Vad förväntas jag som lärare ha gjort till exempel inför nästa jul? Vilka värderar realistiskt att jag har gjort fram till julen? Mycket såg åt tankarna nu. Tiden börjar vara slut. Har ni frågor, kommentarer, någonting ni funderar på så hör av er. Vi hjälper så gärna. Vi visar inga direkta lärstigar nu utan vi vill inte ta cred för dem. Det är kommunerna som har gjort dem. Vi har bara stött. Men ni såg ett exempel från Vöra tidigare. Vissa lärstigar finns redan på tutolärare.fi. Och vi kommer också att dokumentera liksom lite samma stil som vi nu men mer omfattande. Våra lärdomar kommer vi satsa på att dokumentera här under maj månad. Men vi tackar för oss.